Priset går till Gösta Eriksson. Äntligen! Lite så upp och säga äntligen här, eller ja, men vi kör en motivering där, från vet inte hur många som har benkoll på just det här, men Naturskyddspriset 2019 tilldelas Gösta Eriksson. Bodens skördefest och miljödagar i augusti är Norrbottens största årliga återkommande arrangemang med miljö i centrum. Gösta tog initiativ 1995. Och fram till 20-årsjubileumet 2014 var han drivande kraften bakom evenemanget. Även efter han har lämnat över ansvaret för miljödagarna har engagemangen gett fortsatt. Skördefesten och miljödagarna har blivit en viktig mötesplats för utbyten av idéer och varor. Ledorden är miljövänligt, närproducerat och hälsofrämjande. Arrangemanget brukar locka runt 25 000 besökare och 200 utställare. Ja, och det är verkligen ett av de större miljöcentrum. Ja, just det. Politiker och företag kommer gärna hit för att visa vad det gör för miljön. Boden blir därmed en plats som förnyar miljöengagemang i länet. Genom Gösta Erikssons stora engagemang, uthållighet och organisationsförmåga har miljödagarna utvecklats till en folkfest. För bodensarna och många andra i regionen. Det är storslagna miljögärningar. Ja, det är då Länsförbundets motivering att för äntligen tilldela priset till Gösta Eriksson. Ja, ska vi se här om vi får alla finaler på plats. Men det är inte bara motiveringen här då. Inte det. Det räcker så väl. Tyvärr. Det räcker ja, så väl. Så får du. Så. Ja. Tack. Så, vi kan vänta en applåd. En blomma som sig bör. Och så sen själva priset. Den symboliska priset. Tavlan här då. Kära Arne, få sufflera med här väns. Hon heter Martina Lundgren. Det står även här på Luleå konstnär. Naturmotiv. Ja, nu förstår. Ja. Ja, jag grattis. Tack, tack. Ja, tackar. Hålla i den. Och blommorna också. Fotografera sen. Ja, de här blommorna. Blommorna, ge nu blommorna. De kommer på film, de här. Ja. Tackar.